till Jakt med Mikael och min handlandningsdel. 8 blir detta i programmet. Denna gången ska vi då sätta tändhattar i de färdiga hylsorna. Vad jag gör när jag jobbar med detta, och detta har jag då fått rekommenderat, är att ha handskar. Och varför det då? Det är för att våra händer fuktar ner och har vatten på sig även om man inte har det, va? Vi utsöndrar vatten, så är det, i mängder som vi inte ens ser. Har vi plast så vet vi att det inte kommer fukt överhuvudtaget på tändhattarna. Ha alltid krutet du ska använda på bordet. Väldigt viktigt. Det är en sån säkerhetsgrej. Krut du använder, ha det på bordet. Så du inte blandar annat krut. Sen, next step. Tändhattar. Häll ut dem. Riktigt. Använd dig av någonting som inte fuktar när du jobbar med tändhattar. Se tillbaks om du ska använda tändhattar, 10 stycken. Jag ska göra 9 nu så att ni ska få se. Då tar vi 9 stycken, eller hur? Sätt dem på ett säkert ställe. Sen är det så här att denna medföljer i det här Li-kittet. Man häller bara ut och sen skakar man. Och då kommer de att trilla tillbaks på samma plats, eller på rätt håll om man säger. Det är så specialgjort med reflor här så att, ja, de hamnar rätt. Stäng och så trycker ni lock. Inte on utan lock. Det betyder egentligen att de kommer inte trilla ner här tills ni ska använda dem. Kan ni förbereda genom att sätta den på plats där. Sätter du hylsorna på plats närmare och så backar vi till. Så, nu ser ni ju vad vi gör. Det vi kan börja med är att sätta en hylsa, ta upp den allt ni kan, dra verktyget så att den får fäste och tryck. Så här, så att man verkligen får fäste och tryck. Så. Men först, jag ska bara visa hur man gör. Först trycker ni on, gör så att alla de här trillar ner. Och nu är ni heta. När ni trycker kommer en hylsa att vara. Och det är den. Dra spaken med kraft tillbaks. Verkligen ta i. Känn efter så här så att ni verkligen har tagit i. Ta av den. Så tittar man. Tycker vi att vi ska ha den så ytterligare fin. Kommer sista. Så. Då är tändhattarna på plats. Då har vi 9 tändhattar nu på plats. Och då brukar jag göra en kontroll en gång till på dem. Så att alla... Ingenting är fel nu när vi har satt dem. Gör vi dem redo för nästa då? Vi gör dem egentligen redo för nästa då, kontroll. Som är, eller nästa steg. Gör vi dem redo för, då är det krut.
ses vi när nästa steg är. Tack för att ni följer mig. Prenumerera. Gilla. Och titta på den här videon.